Sadeltorg. Där stod en yngling och sålde blommor som han bar framför sig en korg. Vad kostar rosorna som stämmer? Du har brutit dem ganska nyss. Och seniorita blott för skönhet ska ni få fem stycken för en kyss. La la la. Fem stycken för en kyss. Så rosenröda var flickans läppar, precis som blommorna i hans korg. Och utav blicken i mörka ögon så visste han redan hennes svar. Hon såg på ynglingen skön som dagen och stod tvekande och så tyst. Skulle säkert köpt hela lagret blott för att en enda gång bli kyss. La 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 la. Hon skulle säkert köpt hela lagret blott för att en enda gång bli kyss. När sen ju vackraste röda rosor hur hans korg noga hade valt, då gav hon ynglingen sina läppar och han tog länge och bra betalt. Sen sågs hon dagligen gå till torget och köpa blommor på samma vis. Men han drev handel ej blott för ros skull och varje dag höjde han sitt pris. La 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 la. Höjde han sitt pris. Nu åren svunnit och de är gifta, ända så fick de varann till slut. Men han bor fortfarande med korgen omkring på torget så som förut. Visst får han en seniorit och kyssar, men deras köpkraft har flytt sin fot. Ty varje dag när hon hans kassa, det får ej fattas en enda ros. La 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 la. Ty varje dag räknar hon hans kassa, det får ej fattas en enda ros. La la.